Du säkert läst om hur Jesus gick genom Jeriko, hur folk i massor sig trängde på. Och där i trädet satt Sackeus, en publikan. Han hade väntat där hela dagen. Så plötsligt hör han Jesus säga dessa små: Sackeus, skynda dig, steg ner. Att han vill gärna sitta ner in vid ditt bord och bli din gäst, för då blir det fest. Så gick de gatan fram, Sackeus och frälsaren. Sackeus såg på sin nya vän att han vill gå hos mig och följa mig ända hem. Helt ofattbart, tänkte syndaren. Så öppnas husets dörr, det dygnades fram till fest, och Jesus satt där som herdes gäst. Men också hjärtats dörr var öppen för Guds son, och han tog plats på hjärtats tron. Ett verkligt liv Sackeus nu utav Jesus fått, och Jesu lära har han rätt förstått. För hälften av förmögenheten den ger han bort, ty han fått del av något verkligt stort. Idag har frälsning vederfarits detta hus. Ja, det var orden som Jesus sa. Därför var mörker, lyste himlens klara ljus. Den skatt han haft, den gav han på. En ny skatt han på. Jag önskar att se Jesus först.
på korset han betalt. Och så för evighet får jag se hans härlighet. Jag önskar att se Jesus först av allt. Ja, jag önskar skåda pärleportar, gator av rent guld. Jag längtar se vår boning lika så. Jaha. Den nya stad och floden som är klar som en ren kristall. Men Jesus, dig vill jag möta först av allt. Ja, jag önskar att se Jesus först av allt. Min syndaskuld, min syndaskuld på korset han betalt. Och så för evighet får jag se hans härlighet. Jag vet du önskar skåda kära som dig väntar på den strand. Vi minner sig den tid vi var på jord. Och jag vet du längtar och möta dem som har gått före till. Sjunga en gång till, var med. Så jag önskar att se Jesus först av allt. Ja, först av allt. För min syndaskuld på korset har han betalt. Och så för evighet. Och så för evighet. Lämnar jag över till Anders här. Varsågod och få dela det som finns på ditt hjärta idag, Anders. Det är väldigt speciellt att vara här i den här maskinhallen ikväll. Jag har bett om att den här skulle kunna få bli en mötesplats mellan himmel och jord, mellan dig och Jesus. Så att när den här kvällen är slut, du också skulle kunna bara känna att jag vill verkligen möta Jesus först av allt. Och jag vet inte hur väl ni känner Nenne, men jag har lärt känna honom under några år, under flera år nu. Och jag skulle bara vilja säga ett jättestort tack att du håller i och håller ut. En stor applåd till Nenne Lindberg. Vi har pratats vid när du har legat på sjukhus, när du har suttit och känt svagheten i din kropp. Men alltid brinner längtan efter att få möta er, se er och få sjunga om vem Jesus Kristus är. Och det är stort. Riktigt stort. Det är någonting som låter i den här, eller är det?
Det är okej. Jag fortsätter. Det är något som jag byter till den då. Det är så att jag kommer precis ifrån Nyhemsveckan nu, där jag sköter ett tv-team. Och om ni har undrat varför jag står och håller på med telefonen, så är det bara för att jag sköter tv-produktionen på lite avstånd här. Så det är så att det händer någonting just nu i vårt gamla land. Av all oro och ondska vi ser i Sverige, så påverkar det väldigt, väldigt många människor. Oro, rädsla. Man undrar, vad är landet på väg? Och vi kan måla ut mörka skyar och vi kan måla ut domsutsager. Men det är inte jag här för att göra. Utan jag är här för att berätta också om hur jag tycker mig se många som nu knäpper sina händer och ber. Om det så bara är en aftonbön, så märker jag att det finns en nyfikenhet och en längtan efter Gud där man inte tidigare hade sett det. Man kanske inte vet och man kanske inte går i en kyrka, det spelar inte så stor roll, men man vänder sig emot Gud och så drömmer man sig tillbaka till söndagsskola eller ungdomsmöte eller någonting annat, och så tänker man, kan det vara någonting i det där som jag fick vara med om och uppleva? Och även om han är långt borta, så brukar han ännu säga, han är bara en bön iväg. Och det är så väldigt många gör just nu idag. Man ber, även om man inte gör det högt och tydligt, så ber man och man längtar efter Gud. För man förstår, vi kommer inte att reda ut det här själva, utan någon behöver hjälpa oss. Det här sker i alla generationer, ungdomar, medelålders, de som är liksom välbeställda eller de som har det jobbigt. Överallt ser man längtan. Bland äldre, min gamla mamma Gunvor, hon hade bibelstudier med Ove och Siv. Det var som så att på deras serviceboende eller sån här lägenhetsområde, så var det en del som började komma till mamma Gunvor som var evangelist och fråga, hur är det med det där med uppenbarelseboken egentligen? Och hon var ju talför evangelist, men hon kände väl lite behovet av någon teolog. Så då så sa hon, ja men ska vi ha några små bibelgrupper? Och dröm om förvåningen när hon får ringa på Ove och Siv. Och så kommer de, jag vet inte om det var en gång i månaden eller något sånt där, så hade de bibelsamtal om uppenbarelseboken. Och det var inte bara en massa gamla pingstvänner, utan det var helt vanligt folk som var nyfikna på det där. Det sker just nu. Och ikväll så tänkte jag bara att tala en liten stund till dig om tre ord ifrån Gud. Tre ord ifrån Gud. Du vet, både Nenno och jag, vi tillhör den här gruppen som vi har väldigt lätt för att tala och prata. Tillgången på ord är ibland större än efterfrågan. Och det är ju lite problem. Speciellt om man har mycket att säga. Men så är det. Men jag har lagt märke till att när vi är i situationer, när det är allvar, du sitter där vid en dödsbädd, någon har drabbats av sorg, någonting har hänt, då väger vi ofta orden på guldvåg. Och ord blir så fattiga, eller hur? Vad ska jag säga? Hur ska jag uttrycka mig? Och inte allas ord är speciellt viktiga heller. Men ibland kan dina ord vara väldigt betydelsefulla. Och ibland när någon av våra politiker uttalar sig, så väger man varje nyans i de där orden. För det är så viktigt, för det kan påverka så mycket och så många. Jag lever i övertygelsen om att Gud, himmelens och jordens skapare, har talat till mänskligheten, till sådana som dig och mig, på den här bokens blad. Och här någonstans i den här boken, mellan de här pärmarna, så har himmelens och jordens skapare, som har gjort allt det vackra vi ser där ute, han har gett dig och mig nyckeln till livet.
Det är inte alla gånger mängden ord spelar någon roll, utan när de sägs och till vem du säger dem. Eller hur? Kommer du ihåg när du sa till din käresta första gången: jag älskar dig? Nej, det kommer ni inte ihåg. Jag kommer ihåg hur det var. Och den där, det dallrade liksom i luften när jag sa det till min fru Inger första gången. Skulle kärleken vara, skulle jag få ett svar? Jag älskar dig tillbaka. Det var så det dallrade i luften. En annan sa vid ett annat tillfälle: tänk på mig. Det är många som har sagt det: tänk på mig. Men vid det här tillfället så säger han det som sa det då till en man vid sidan utav sig som också hänger på ett kors. Och att han säger det till honom gjorde att den dagen slutade han i paradiset. Tänk på mig. Tre ord. Tänk på mig. Det finns tre tillfällen i min bibel som jag bara ska ta med dig till väldigt, väldigt snabbt nu. Första gången jag hör tre ord ifrån Gud, det är Bibelns första bok, första Mosebok. Vad tror du jag tänker på? Var är du? Kan du tänka dig att nu ikväll, här i den här maskinhallen, så finns det någon som säger till dig och till mig: var är du? Den där frågan kan ju vara väldigt, det kan vara väldigt olika hur man känner det. Jag kommer ihåg när mamma hade kommit på mig med att jag hade stulit blockchoklad i köket, i skafferiet. Vilken synd. Vad allvarligt, Toje. Och så hör jag bara mamma Gunvors röst: Anders, var är du? Det var inte alls roligt, för jag visste att jag hade gjort fel. Men jag kommer också ihåg när jag lekte med mina barn. Vi lekte kurragömma. Och då så sa jag: var är du? Och jag visste ju vad de var hela tiden, men de längtade efter att bli upptäckta utav pappa. Så är det för dig och mig som människor. Bibeln säger ifrån dess första blad att Gud söker kontakt. Det är inte det att han har vänt sitt ansikte från oss, utan han vänder sitt ansikte till dig. Och så frågar han: var är du? Inte som anklagande eller ifrågasättande: var tog du vägen? Utan han frågar: var är du? Jag letar efter dig. Andra gången som jag tänker på var är du, det var en sen kväll. Jag är på väg ifrån en fest i Skillingaryd. Det hade varit full fart den där kvällen. Jag var 17 år gammal. Jag var ganska berusad vid det där tillfället. Går på en gata, Östra Legatan. Natten var mörk. Jag försöker att ta mig hem. Och där i natten så blir jag spiknykter. Och jag hör en röst som jag bara vänder mig om, för jag trodde någon var där, som sjunger en sång: var är mitt vilsna barn ikväll? Och jag kommer ihåg den där. Sen jag var en liten, liten grabb i Kristdala. När Bosse och Anita är där och har tältmöte. Och Bosse sjunger i det vi brukar kalla för eftermötet: var är mitt vilsna barn ikväll? Och det blev bara som en sån där déjà vu. Jag förflyttas till det där väckelsemötet. Är det den där lilla killen? Och så bara känner jag: vem är det som sjunger för mig? Men ingen var där. Och jag bara upplever att det är någon som frågar efter mig. Och det var Jesus. Sen gick det ett par månader innan jag fick vända om till honom och bli funnen. Var är du ikväll som har hört i ditt inre hans kallelse? Det kanske är länge sedan, men du känner det nu i ditt inre. Det är någon som kallar på dig.
Andra gången som jag ser tre ord från Gud, det är när Jesus hänger på korset. Och vi läser om det i Johannes evangelium, det 19 kapitlet, den 30 versen. När Jesus säger, utropar, det är fullbordat. Det är fullbordat, säger Jesus. Förstår vi, mig inberäknat, vad som egentligen händer? Ibland så ser vi skarorna framför oss, Nyhemshallen, 3000 personer. Jag vet inte, är det 500-600 här ikväll? Vi ser skarorna, mängder med människor. Men är du medveten om att det som händer där på korset, långfredag i Jerusalem, är en helt vanlig dag? Jag har stått där många gånger vid Gordons Golgata. Precis nedanför på sidan här så är det en arabisk busstation. Monas far brukade tala om den där busstationen. Det var en helt vanlig dag. Fullt med folk i rörelse. Sirenerna tutar, man tutar på bussarna som man gör på arabiskt sätt. Men där uppe på kullen hänger en man på det mittersta kors som heter Jesus Kristus. Och plötsligt, i ett nu, så förmörkas solen och en jordbävning äger rum när han säger, det är fullbordat. Det var en man under en vecka i historien. Det var en dag. Det var en timma, den tredje timman. Kan du tänka dig alla våra månader och år, våra liv? Hur mycket är det som egentligen har passerat? Men det som förändrar hela mänskligheten, det är en dag, en timma, en man på ett kors som säger tre ord. Det är fullbordat. Vad är det som är fullbordat? Jo, Jesus säger att han... I det ögonblick när han uttalar de där orden, då är det som så att han tar itu med din och min synd och skuld. Och Jesus gör upp med det en gång för alla. Jag vet inte om du har sett filmen Passion of the Christ. Jag vet inte om ni tittar på film. Nej, det gör man kanske inte här. Toje gör det. I den här filmen så finns det en märklig figur som man ser i folkhavet. Under en svart kåpa, en likblek gestalt. Det är djävulen som karaktäriseras på det sättet. Vet du vad det står? När Jesus hängs upp på korset så står det i Kolosserbrevets andra kapitlet och den 13 versen. Då tog han på sig alla dina och mina fel. Och det står att han spikade fast skuldbrevet som anklagade dig och mig. Så det hänger på korset. Och jag har en livlig fantasi. Och när jag såg den där Mel Gibson-illustrationen så tänkte jag, kan du se framför dig hur han är där? Har tecknat ner alla dina grejer, alla dina felsteg. De finns där på pappret alltihop. Alla svarta affärer, alla vita lögner, allt det där som du skäms egentligen över. Och så skriver han ner det på ett papper. Och så står det, Anders Wist har gjort. Min bibel säger att namnet på Satan är anklagaren. Han kommer vilja anklaga dig och mig för våra felsteg. Och så skriver han ner allt det där. Det som ingen annan vet om, men det Gud har sett och han har sett, det står där på det där pappret. Och så kommer han fram med pappret till Jesus, som precis ska spikas fast vid korset. Och så säger han, titta vad Anders har gjort. Här kommer hela listan. Jesus, kan du tycka om honom? Kan du älska en sån som han? Är han verkligen ett barn i ditt rike? Är han värd att dö för? Och då ser jag
för min inre syn hur Jesus tittar upp och säger, ge mig pappret. Och så tänker den onde, nu ska jag läsa. Nu ska han läsa upp allt vad Anders har gjort. Men istället så tar Jesus pappret. Vänder sig mot en av sina bödlar och säger, ta det och spika det fast med mig på korset. Och den onde, han undrar, vad är det som håller på att hända? Och så spikas guldbrevet fast vid korset med Jesus. Och vad är det som händer? Jo, när blodet börjar sippra ur Jesu händer så färgas hela pappret rött till oigenkännlighet av allt det som står där. Allt det som är nedskrivet, det är färgat rött med Jesu blod. Och det är inte bara mina synder som var på det där pappret, utan allt det du har gjort, det du skäms för, det du inte har vågat att berätta. Men du kan säga allt till Jesus. Och nu ikväll, finns det något som är skönare än att få ett riktigt gott samvete? Och känna att nu lägger jag av det här. Nu blir jag fri. Han som frågar, var är du? Är inte anklagaren, utan han är försonaren. Det passar med ett litet halleluja. Det gör inget. Livet går inte i repris. Förra året var det säkert såna i det här rummet som vi idag saknar, där livet har tagit slut. Vi har dem nära inpå oss, allihop. Sista gången jag hör Gud tala tre ord till mänskligheten, det är Bibelns sista bok, Uppenbarelseboken. När Jesus Kristus själv säger, jag kommer snart. Du vet, jag lever i övertygelsen om att den här boken har mänsklighetens berättelse på sina papper. Från dess början, en god Gud som skapade himmel och jord, och allt var gott. Allt var gott med varje liten människa. Det går sönder och var och en av oss ville vandra sin egen väg, säger Bibeln. Men i Jesaja står det att han lät alla våra fel läggas upp på honom på korset, så att vi genom hans sår blir helade och frälsta. Berättelsen tar alltså inte bara slut där, utan Gud säger, jag kommer snart. Finalen ligger framför, och jag önskar att se Jesus först av allt. Ju äldre jag blir, ju mer jag får uppleva, desto mindre intressant blir det vem jag är, vad jag har gjort. Men du vet vad jag barnsligt längtar efter, att få se Jesus snart. För efter hans löfte väntar vi på nya himlar och en ny jord där rättfärdighet bor. Hur kan du tro på något sånt? Jo, därför att jag vet vem det var som mötte Zacchaeus. Jag vet vem det var som mötte människor som faktiskt sa, har jag tagit ut för mycket så vill jag ge dubbelt igen. Jag vet vem det var som mötte människor som sa, det finns inget hopp för mig eller för min familj. Och han sa, gå hem nu, din dotter sover bara. Det finns en uppståndelsens morgon i mötet med Jesus Kristus. Och nu ikväll, så kan den här maskinhallen bli en mötesplats mellan honom som säger, var är du? För det är fullbordat för dig, det är färdigt. För jag kommer snart och jag vill ha med dig hem. För mig är inte omvändelse, lyssna noga nu, att vända mig bort ifrån alla massa dåliga laster och grejer och synder och allt sånt där. Utan för mig är omvändelse att vända mig ifrån mig själv till honom. Är du med? Omvändelse i hjärtat, och det behöver jag varenda dag, det behöver du också. Vända mig bort ifrån mitt ego och säga, Jesus,
Vad vill du idag? Och Evi, när hon satt där, Tornqvist, hon berättade. Du vet, jag vaknar varje morgon, sa hon. Och så frågar jag, vad vill du vi ska göra idag, Herre? Vilken skön inställning. Eller hur? Tänk att du och jag, oavsett hur långt vi har framför oss nu, kan få börja om, vända oss till Gud och säga Jesus. Jag förstår att det är mig du kallar på ikväll, maskinhallen. Tack att du har tagit mitt skuldbrev på dig. Och alla mina synder, alla mina fel, de är naglade fast vid ditt kors. Och de är genomdränkta utav ditt blod, så man kan inte läsa dem längre. Och Jesus, nu när du kommer så vill jag vara en av dem som säger, välkommen Jesus. Jag längtar efter att få se dig först av allt. Emilia, kom. Jesus, jag tränger dig. Amen. Yeah.
vi behöver.